Och nu har vi faktiskt, vi har sagt att vi ska träffa dig. Och nu är du här, du bara ramlar in på Blue Chip Café på Vegagatan 1. Det verkar som allting händer på Vegagatan 1 på Blue Chip Café. Du gör lite reklam. Jag tycker det är en fantastisk idé. Jag är sån här, jag är gränslös i mitt sökande av för det perfekta säljandet. Komma på nu. Så att, jag är med. Yes. Så nu har vi träffats, jag och Ulla-Lisa. Vad ska hända? Jag vill sälja de här biljetterna på super. Jag vill, alltså, jag vill att vi ska bli ett kapitel i din nästa bok. Så vi vill ta allt det här till en nästa nivå. På något sätt. Okay. Så jag liksom utmanar dig lite. Okej. Okay. Ja, det här var ju lite fräckt. För alla som blir utmanade måste ju svara upp mot utmaningen. Så plötsligt har du engagerat mig i någonting som jag för 3 minuter sedan inte hade en aning om. Men nu är det så här att jag fungerar på det sättet i mitt liv. Att bollar som kommer min väg, de tar jag. Så nu tar jag den här bollen. Ska vi se vad vi hittar på. Och det kan bara bli okej, okay, eller också kan bli jättekonstigt, eller också blir det skit, vad vet jag. Men jag tror att det blir bra. Yes. Repetera gärna det där förut, för jag såg att den klippte av här förra klippet. Det där med drivhuset för det. Okej, okay. Då ger jag er en chans här nu då. Att komma ikväll till drivhuset. Jag kör en kurs där i 3 kvällar som handlar om sälja själv och ta betalt. Våga ta betalt. Och då får ni 5 minuter att börja. Och berätta om vad det här handlar om nästa vecka. Och så ska vi utlysa en tävling bland allesammans. Mm. Vem säljer flest biljetter till nästa fredag? Mm. Och då kommer vi ju nämligen att ha på torsdagen sista tillfället. Och då kollar vi vem har sålt mest. Och så skänker vi något till den som vinner. Yes. Ja, en liten röd korvett eller yes, någonting. Det blir stora pengar. En liten enkel grej. Yes. Det kan vi göra. Välkommen. Ja, vi har skapat. Nu måste jag göra det. Ja, tack. Kommer ni kväll? Volvo så. Vi kommer. Definitivt. Jag vet inte vad det har inbjudit, men det blir bra. Jo, men det är fantastiskt. Tack för att du kom. Vi ses där. Hej.